ser strax i Ludvika, så jag är på väg norrut. Så egentligen, jag kom från Mallorca sent i år kväll, landade vid 12, var hemma vid 1. Vaknar, käkar frullar hemma i Stockholm och packar väskan och rullar norrut. På väg till Vansbro. Det är ju Vansbrosimmet som är igång imorgon. Så lite roligt, spännande. Vansbrosimningen då, är jag redo? Ja, men jag tror det. Jag tycker ändå jag har gjort träningen det jag kan. Det optimala hade kanske varit att fått veta lite tidigare. Då hade man kunnat bygga upp en större mängd. Nu blev det bara några veckor sedan som där man kunde simma och försöka lära sig på. Men det jag framförallt mest nöjd med är att ja, men jag tycker jag har lärt mig att börja behärska. Innan sa jag att jag inte kunde simma, kråla, men vilket jag kan nu. Sen som sagt, den enda nackdelen nu kanske är att jag är lite nedtränad. Det är inte så att jag har vilat mig i form inför simningen här, utan det var full cykling på Mallis, för jag håller på att träna mig i Vättern och ser väl den som ett ännu större mål för mig själv. Så det är väl ändå att man kanske skulle ha haft lite mer tid, tränat och sen hunnit vila ordentligt här inför här. Nu är det pang på, men fasen, en kul utmaning. Och utmaningen är rolig att ta sig an. Ska vi se lite vad vi kan göra. Så jag har en dryg timme kvar. Ska vi se om man kan dra och reka här. Vi heter en Vannån. Och bara se lite hur det ser ut innan vi ska träffa gäng och käka middag. Så mot Vansbro. Ska ner. Nice. Fan, det såg ju ström ut ju. Det är väl två med och en mot, så det där såg strömt ut. Så jag hoppas fasen det där. Här, nu står det ju. Vattentemp 17,1. Perfekt. Kanske svårt att se, men där står ju 17 grader i vattnet. Vi ska bort träffa gängen, men jag måste bara kolla ner på ån. Kanske flyga upp lite snabbt och se hur det ser ut. Ja, det är här någonstans. Där nere tror jag starten är. Det ser jättefint ut ju. Jag går och försöker hitta starten. Det var inte där borta där jag var. Vi bodde där vid hotellet. Det var ju typ målgången. Så skönt ändå att bara se vart starten är och hur det ser ut, så man får en liten bild. Lite besiktning kanske. Ja, det är här starten ska vara då, enligt vad jag sett på kartan. Men som jag brukar säga och sagt innan här, det ser jäkligt fint ut. Så det är inte lika turkosvatten som på Mallis. Det ser riktigt brunt ut. Det är sånt där man kan få panik när man stoppar ner huvudet. Men det ska vi fixa nu. Det är något man kommer sakna imorgon, är dock rejkänslan. Eftersom vi är tre stycken som ska simma och lite folk runt omkring. Så man kommer sakna publiken och den här rejkänslan som skulle kunna lyfta dig, kanske pressa dig lite extra. Dock också kommer man ju då därav inte ha folk som sparkar i huvudet i starten, vilket kanske är skönt. För det tror jag kan vara en jäkla jobbig grej. Men ja. Jag har så svårt att veta en måltid. Men jag har ju sagt att det hade varit kul att komma under 50. Jag har ju någon kompis som har simmat på 47. Men jag vet inte, när jag har tränat nu har jag inte kunnat lägga på de tiderna. Men under 50 hade varit kul. Så nu är det bara 10. Nu har jag legat mer på kanske så här 55 till 58 tempo. Så det hade behövt en liten tävlingsjävel för att trycka på det extra. Men får se. Dags att packa i grejerna och dra iväg mot lite inspelning och starten här. Ser grejerna är upplagda. Lite racekänsla. Så i med dräkten. Briller, lite vatten,
Handduk. Ta med min flytbar. Jag vet inte hur jag ska få honom, men jag kanske kan köra min head. Så, packad och faktiskt redo att dra. Sen ser jag håller på att preppa lite här vid starten. Jag gör lite intervjuer och grejer och har satt upp lite flaggor. Så det börjar få lite race-känsla där ju. Men jag tror 2,5 timmar innan vi startar. Så är det en massa intervjuer innan som tar tid. Man hade ju bara velat fokusera på race. Skönt åsido. Men jag ska se lite hur mycket jag hinner filma här. Jag tror inte jag får med så mycket. Men ja, kör vidare. Känns det bra? Det känns bra, spännande, starten snart. Lite högre upp här, så vi börjar lite varmt i däkten, men lite nervöst, men god känsla, så nu är bara att trycka på. Ja, det är en minut kvar. Vad är sista tankarna nu då? På i början inte gå öppna upp för hårt, för det är ändå 3 kilometer, så... Men så här, kommer vi få kämpa lite på slutet, tror jag. Lycka till! Nu har du gått i mål. Hur känns det nu? Ja, men det känns bra. Det var lite utmaning. Vi är ganska trött nu, men det var också svårt att veta hur man ska pisa. Det svåraste var att hitta navigationen. Så, men jäkligt kul och skönt när man väl såg bojorna och målet framför sig. Det kändes långt ett tag. Kunde du hålla tempot liksom? Eller var det motigt någon gång? Nej, men det kändes hyfsat jävligt tempo. Jag tyckte det var svårt i början att komma in i andningen och känna sig hur man skulle orka det tempot från början. Men kom in och mycket hjälpte bra med navigering, för det var svårt att se ungefär hur man skulle ligga. Så det var skönt att ha en lite snett framför det. Är du nöjd? Jag är nöjd. Jag skulle ju under 50, det gjorde jag inte. Men ändå är jag nöjd. Jag tyckte kanske att jag kunde våga trycka på mer under mitten. Men härlig känsla ändå. Bra jobbat tycker jag. Tack så mycket. Precis i mål. Jag tog ett dopp här. Blev tvungen att bada med dräkten. Men var ändå... Men ändå skönt. Jag tror jag ändå gick in på strax över 50. Så jag klarade inte 50-gränsen som jag sa. Men ändå helt okej. Det var svårt att veta hur mycket man kunde pusha där under mitten. Nu står vi och väntar. Lyssnar på lite härlig musik. Och Ann och mannen ska komma här snart. Men jäkla vilket väder. Bra! Bra! Jaha, in i bilen igen och på väg hemåt. Då är Vansbrosimningen klar då. Lite skönt ändå. Och var jäkligt rolig idag. Vi hade en hel del lite film och grejer vi gjorde innan start vid 12. Som var lite jobbig när man ändå... Det var varmt ute. Man är på filmen och sitter på dräkterna. Lite sådana grejer. När man ändå ville typ nästan känna race-prepp. Men jag tycker allt flöt på jävligt bra. Och sen när vi väl hoppade i... Alltså vattnet var... Jag tror nästan var upp mot 20 grader. Så... Kanske inte kunde fått så bättre förhållanden. Dock så sa de att eftersom det är så varmt, det baserat på andra också, så var det ganska dålig ström i år. Det hade väl hade hoppats på att vara lite mer, så man kunde få lite mer skjuts i farten. Så bortförklarar man ändå att det var dålig ström i år. Men i vilket fall, jag tyckte det gick bra. Det började med lite klassiskt man, som det har gjort på träningspassen. Man hoppar i och lite upp i varv. Man får lite svårt att få igång andningen. Så det tog säkert 500 meter innan jag började känna mig så här: okej, nu kör vi, här ligger jag, trycker. Men sen längs vägen så jäkla svårt att veta tempot. Ifall jag skulle våga trycka mer. För jag kände att det rullade på ganska bra. Men jag hade svårt att uppskatta ungefär vilket tid vi låg på.
och halvvägs in började jag känna att det började krampa lite i baksidan låret och lite vaden. Jag bara med att man kände så här, oh, det här är något som skulle kunna nypa. Och det är inget jag känt innan jag simmar. Så jag vet inte om man spände sig lite extra. Eller jag har inte använt dräkten på hela tiden jag varit på Mallorca. Så kanske ströpp åt lite mer och var lite ovan i den. Att det blir liksom lite för tajt. Eller så är det sakolobrat passet som faktiskt fortfarande satt i baksidan. Men strunt samma, det påverkar det mig inte. Men framförallt bara mer svårt att veta om man skulle våga trycka mer. När jag kom in mot mål så var jag ju trött. Men hade väl mer i kroppen för att jag hade vågat trycka. Men jag tror att jag gick in på 52 minuter, vilket jag är nöjd med. Jag hade ju som mål under 50. Jag har inte simmat det på träning, men... ja, som sagt, för man har fått veta lite längs vägen så man kanske hade kunnat höja upp tempot så att man låg efter. Så att man kanske, jag försökte snegla upp på klockan ibland, men det var svårt i motljus att se den. Det var också kul, jag hade ju Micke Thorén, han är vd för en svensk klassiker och är gammal triatlet. Och pappa är då till Annie Thorén som har coachat oss lite simningen. Han simmade med mig och försökte ligga lite snett framför och visa vägen. Han simmade ju väldigt lugnt, han är ju snabbare än mig. Men det var skönt att ha en liten vägvisare. Sen jag skulle ju försöka ligga mer på fötterna på han för att få lite rulle. Men det var jobbigt att ligga för nära och jag tappade hela tiden hans fötter. Så den sket sig. Men vilket var väldigt snällt av han att hjälpa och pusha mig lite. Men sen också, alltså... supporten vi fick från Vansbrosimningen som med personalen var på plats, hjälpte oss. De styrde en liten start, de hade styrt i målet med lite fint tält, musiken där, så, och även hela min klassiker Inge som hjälpte och supportade oss. Ändå wow för oss tre simmare som vi har firat med Micke, så det var jag ändå glad för. Men det roliga är nu, jag hade ju tänkt släppa simningen för man så här känner sig klar med nu. Men nu när jag inte riktigt satte tiden kände jag så här, det här måste man göra igen. Och jag är lite faktiskt lite sugen på hemma och träna och köra mer för att bli bättre. Men kanske ska jag släppa lite bara här när man inte har någon tävling framåt. Så tack för att ni tittade, vi ses framåt här.